God dagens, eller God eftermiddag eller god kväll I stugan. Samuel vet och Joppe är tillbaka med ännu ett avsnitt. Vi sa det precis innan vi startar nu. Avsnitt åtta det är, det är helt otroligt. Vi är bara igång och kör. Ja, jag, bara, helt... jag längtar ju tills det står såhär avsnitt 527. Är det typ såhär Joe Rogan typ? Ja, vad ligger han på? Vet inte, det var någon podd jag var inne på för några dagar sedan där det var avsnitt, och det var typ så här 700 någonting. Alltså men, det är så helt sjukt ut. Nej, nej men han inte han uppe på liksom fyrsiffrigt? För kanske, han släpper väl ja. typ, släpper inte han typ varannan dag? Gör han? Såhär, jag gick in på, jag vet inte om det var Spotify eller vad fan det var. Men jag gick in och så såg jag bara, vad fan det kommer ut avsnitt hela jävla tiden. Ja oh, jäklar, ja oh, shit, ja oh, det kanske han gör. Ja mm. oh, ja, shout till han, är ju typ, han har väl den största podden i världen tror jag. Ja, men det skulle jag absolut vilja påstå. Ja. Ja. Vad sitter du och smuttar på då? Du... Alltså, så här, jag vill att det ska vara kaffe. Ja. För Det känns som det är kaffe, det är mys. Det, Se, det ser ut som kaffe. Ja, men det är ja. en Cola Zero, Aha, okay. eh, I en kopp. Ja, jag tror det är Pepsi faktiskt. Ja, just det. Pepsi. Ja. Men, men du Sampe, när ja. vi lämnade förra avsnittet så skulle vi springa till en restaurang på din födelsedag. Ja, just det. Kan vi inte bara hoppa in där vi slutade? Mm. Och berätta lite om den kvällen för att ja, den var ganska intressant. Det var en rolig kväll. Ja, det var en jävligt rolig kväll. Vi eh, stack till eh, Bansch och eh, käkade lite middag. Och eh, otroligt trevligt. Vi var väl, vad var vi, nio, tio pers kanske. Något ja. sånt där. Ja. Det är jättenice. Så vi Vi lät han, servitören, dra in. All mat som han tyckte var nice. Ja. Vi bara, vi litar på dig, ta in vad som helst, hur mycket som helst. Det var alltså, ju buffé. Ja, det var ja, typ buffé. Ja. Alltså, det var inte buffé, men det vart som en buffé. Ja. Massa mat sa vi, Svinungra. massa dryck. Alltihopa, vi maxade det där jävla skiten. Uh, så ärligt talat, det var... Det var ingenting som klev in som jag, tänkte bara, som jag tyckte var lite onajs. Nej, alltså det var, Allt var bra. slakt. Ja. Alltså, helt otroligt. Och du vet, när man är på <laughs> sån lite så här halvfin, eller, ja, lite finare restauranger, då är man ju alltid lite rädd för att, kommer jag bli mätt här? Ja, det ja. ja. alltså, var ett misstag. Alltså, ja. så här, maten kommer in och jag tror att det här är huvudrätt. För det är, så här, det är en fin restaurang och mm. då är det lite små portioner. Så jag blir ganska glupsk och roffar åt mig ganska mycket mat av det som är förrätten. Men jag tror att det här är det som vi får. Uh -huh. Så du vet, jag sitter och verkligen tar och tar smulor. Och jag, du gör samma sak. Vi kör lite samma strategi. Men eh, du visste väl ändå om att det var förrätt, eller hur? Ja, jo, jag fattar det. Men så här, är att du och jag och några andra, vi kom ju <laughs> lite senare till Ja. Så vi visste inte riktigt vad de hade kommit överens om med de där borta, nej. vad de hade beställt in. För när vi kom till bordet redan, då var ju Fred och några andra där. Då var det redan vin på bordet och massa grejer. Och de hade ju snackat med ja, men vi tar det här maträtterna. Så vi visste ju ingenting. Så jag, jag trodde ju jag ett tag också, fan det här kanske är huvudrätten, ja, nu jävlar ska jag nafsa i mig men det tog ju inte stopp där. Det var bara förrätt. Och när vi, det kom ju typ två eller tre rundor med varmrätter tror jag också. Ja, ja, ja. ja. Det bara lastar in mat. Ja, och jag ser att det är massa mat kvar när man redan har käkat massa. Och jag bara, fan, ska, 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 ska inte ni, vill du ha en Ja, Jag är så jävla mätt, jag har ju ätit som fan. Jag bara, det var så mycket mat över. Ja. Och man kommer till den nivån att man käkar för att det var gott, inte för att man var hungrig. Ja, ja. För grejen var att när, när första huvudrätten kom in så tror jag att vi sa till varandra att nu är man egentligen mätt. Mm. Alltså nu mår man bra. Så mm. Jag är inte på käka mer. Och sen kom huvudrätten in. Och du och jag, Alltså vi slaktar liksom, all mat som kommer in. Och det var Shit, bara så. för att det var gott. Så ah, vi gick ju liksom ja, ja. på vilja. <laughs> ja, så att, Nej det var, var bra. Underbart. Och samtidigt så var det en massa dryck och så vidare Så man har varit lite, lite go i, i kaggen så att säga. Lite på lite lite Ja, så här. Så sen avslutar ju då hela kalaset med att Jag. jag går på toa och kommer tillbaka och då säger du Uh, du, det kommer in en, liten, en, en sista hotshot till dig här. Ja. Jag, bara, nej, fan? Och du, jag är så mätt. Ja. Jag är så mätt. Och du, <laughs> och jag du en massa vin och drinkar. Och jag vill inte ha med mig, i mig någon droppe till av något alltså, slag. Nej, nej du, du mådde ja. ju lite så ja. Så här, ja, och du, jag kunde inte käka knappt käka någon mat. Alltså, vet jag, jag var verkligen helt såhär. Det, mm. var, var, det var stängt. Ja. Butiken var stängd. <laughs> uh, och, och då kommer han som har skickat in alla alltså, vår servitör Kommer in där med en shot. En hotshot då. Mm. Jag bara, jo, bara “Jojo, det, det här är från oss, ta den här nu!” alla i bordet bara, du vet, håller på och här Grupptryck. Jag bara jag? Och, ah, ja men en hot shot, vad fan?”. Ja, nej, exakt. Så jag sänker den här <laughs> Och när jag sänker den så märker jag att det här var inte hotshot. hot Nej, det är det första du säger. Ja, då har ju då grabbarna prankat men när jag var på toa. Eh. Det var faktiskt bara jag. Aha, okay, han kom var... fram till mig och uh, sa ska, “Ska jag lösa en hotshot som jag mixar in lite allt möjligt i?” mm. Så att jag visste inte att han skulle lägga i absint. Vilket det då innehöll. Det Utan... var absint. Och för er som inte förstår vad absint är. Det här, det här var typ 80% mm. sprit. Alltså det här är bland det starkaste du kan dricka. Ja. Och så här. <laughs> det kändes inte till en början. Det tog typ fem, tio min kanske. Och det kommer, alltså jag känner hur det bildas en demon i min mage. Ja <laughs> just det, ja. demonen. Och ja, demonen bara kom där och jag bara. Och så här, så här. Jag, jag, jag har spytt av alkohol en gång i ja, hela mitt liv. Ja. Och då var jag så full så att jag inte ens minns det. Nej, nej. Jag har fått det förklarat till mig efteråt och så vidare. Ja. Uh, men det var inte ens mycket då. Men skitsamma. Jag känner ju, jag kommer spy. Jag kommer spy. Vilken sekund som helst. Och jag bara, jag tänker inte spy inne på bench här en fredagkväll när jag fyller år. Så jag bara, jag, bara, jag, måste, jag måste ut. Mm. Så jag reser mig upp, går till min jacka, hämtar den och går ut därifrån. Och jag flög ut först och sen tror jag att typ du och typ Alex följde mm. med mig. Och jag såg där ute och jag försöker kexa och det kommer typ inte upp någonting. Nej, alltså, jag, nej. jag är svår svårt för att spy, ja. jag kan inte spy. Så, ja. så jag mår bara så jävla, jävla dåligt. Och det är så här, jättekul med den här shotten och så vidare. Och Det är så här, det här, var väl roligt men i efterhand och sådär. Men, men, men fy fan. Och vi skulle ju dra vidare efter det. Det, det var det som var hela grejen. Jag ja. bara nej, i min kväll förstörd nu? Det ja. var den nivån. Så här, jag, så här, jag trodde att han skulle spetsar den lite. Alltså, den skulle vara lite starkare än en vanlig hot Ja. Jag, jag visste inte att han skulle köra absint nej. nej. Eh, sen här. Hade han sagt att jag kör med absint, då hade jag fortfarande sagt ja. Kör. Men i efterhand så kände jag så, såhär, ah, det kanske inte var det snällaste jag gjort. Nej, nej. men vet du vad det är helt okej. Mm, tack. Eh, frågan är så här. hade jag mått bättre eller hade jag inte mått lika dåligt om jag inte hade haft så mycket mat i kaggen? Vad tror du? Jag tror att maten kan ha räddat det nästan. Ja, jag, jag tänker också ja, att Annars hade den bara frätit igenom För du, jag, jag drack absint en gång eh, när jag var på typ Teneriffa eller vad det var, eller Lanzarote med Daniel en gång. Mm. Eh, då drack vi, ja, det skulle tydligen vara 90% sprit. Okej. Okay. Grön absintflaska. Det, det, alltså, det var starkt som fan, men det smakade inte så... Alltså det här var ju starkare, mm. tyckte jag. Mm. Och det man får tänka på nu, nu är jag liksom ändå bra salongsberusad. Och det smakar helvete. Hur fan hade det smakat i nykter tillstånd? Ja, nej. Men det ska tilläggas att så här, du var ju Du var på pickelurven, men du betedde dig inte, inte full. Nej. Alltså, du mådde illa, men du var ju... Ja, jag var ju också på pickelurven, men i mitt huvud så var du ändå ganska nykter. Sådär. Ja, nej, men det var jag inte. Alltså... Ehm, nej, nej, uppenbarligen. Men, men sådär. Och, och jag menar, det här ledde ju ändå till någonting. Roligt, eller Ja, men så här ligger det till då. Eh, jag, jag fick ju en briljant idé där när jag mådde året och försökte spy efter efter vi hade käkat. Att, för vi skulle egentligen dra vidare till någon bar på Söder eller typ vid Slussen som öppnat upp det här, något nytt. Men då var det då jag, Joppe och Alex. Och då fick jag en jättebra idé. Vi fick ju en låda här med otroligt fina cigarrer. Ja. Eh, om en kille som heter Oliver. Hans farsa har ett cigarrföretag. Mm. Så han löste en Riktigt exklusiv låda, jag ska faktiskt ta ner den för det är ju en liten limited edition det här. king of the north. Ja, exakt. Så här, vi har låda 5752 av 6000. Det finns 6000 sådana här mm. i världen. Så det är då 10 cigarrer här i. Den här lådan är jävligt dyr. Alltså om man tänker liksom på, det är 10 cigarrer. Ja, absolut. Jag röker ju kanske... En cigarr om året. Alltså typ nyårsafton. Alltså, ja, ja. Vissa år röker ja. jag inte alls. Liksom. Jag är ingen raker, jag, jag har aldrig rökt en cigg i hela mitt liv. Nej. Uh, men en cigarr mm. har jag faktiskt gjort. Och cigarr är ju stök Ja, men det, är lite det är som whisky. Ja, exakt. Det är som whisky. Det, det, det är lite så här det är king. king move. Aha. Så, men, ja, men vad fan. Senast jag rökte en cigarr var det typ Vegas kanske. Ja. ja. och då var det typ för video. Ja, exakt. <laughs> Såhär, eh, skitsamma. Jag får en briljant idé. Att, så här. Jag, jag, jag bokade ett hotellrum på ett Grand Hotel mm. när jag fyllde Så, eh, då fick jag en jättebra idé. För när jag checkar in där och du följer med mig in på rummet där ja. nu när vi checkar in. Ja. Vad fan. Det här är högst upp och det är ett fönster här i rummet. Så jag öppnade upp rummet bara för att kika ut. Mm. Fan, man kan ju klättra ut där på taket. Ja. Då fick jag en jättebra idé. Att vi går till kontoret i Gamla stan, hämtar de här svindyra cigarrerna, mm. drar in på Grand Hotel, drar upp till mitt rum, klättrar ut genom fönstret, går ut på taket på Grand Hotel och röker en cigarr. Mm. En fredag kväll. Exakt. Ja. Bara så ja, 02, typ, eller 01. Ja, men klockan var typ 01 på natten. Jag bara, det här är ju hur bra som helst. Ja. Så... Jag tyckte självklart att det var en gen genialisk idé. Ja, det, det, här, det här kan nog nästan vara min Big Brain of the Week. <laughs> <laughs> um... och nu vill jag bara pausa och säga att den här podden är i betalt samarbete med Hyre. Exakt, precis som förra avsnittet. Och eh, Tack till Hyre för att ni är med och sponsrar det avsnittet. Jag har ju kört Hyre, jag använde den tjänsten när vi åkte till Österrike. Jag berättade lite om min upplevelse i förra avsnittet. Mm. Då sa vi att du skulle i väg på någonting, en liten roadtrip eller någonting. Det stämmer. Och Då skulle du köra en hyrbil och du skulle lägga en liten review om vad du tyckte. Så Joppe, shoot. Exakt, jag kan väl berätta hur det gick till. Jag startade ett konto, det tar tre minuter. Kollade på kartan, vart finns det bilar? Hittade en bil som passade mig och som låg i närheten. Hyror finns ju bara just nu i Stockholm. Hittade en Cupra Formentor, superfräsch bil 2022. Bokade den. Man behöver inte boka, men det gjorde jag. Lite i förväg. Sådär. Plockade upp mina vänner och åkte till Gävle. Okay. Eh, och det som är så otroligt smidigt är ju att allt hamnar på samma kvitto. Så att det är Inga, inga parkerings, eh, separata parkeringskvitton. Inga tullar, inga bensin. Allt hamnar där. När det var dags att tanka, drog ner solskyddet. Där ligger ett Circle K-kort. Och då tankar du med det helt enkelt och det hamnar på ditt hyrkvitto. Mm. Så att Just det. min review av den här tjänsten är ju att det är superenkelt. Det är riktigt bra priser. Och det är riktigt bra bilar också dessutom. Jag skulle precis säga det. Bilarna är Jag menar det är, inte, det är inte så ofta man kan få en bil med paddlar sådär bara fem minuter ifrån. Nej. Det var inte paddlar. Aha. Ja, ja nej, men det där är ju nice. Eh, och till er som lyssnar och kollar på det här så uh, tycker jag verkligen att ni borde ladda ner deras app. Och sen har vi en kod som heter Offcam och den ger 300 kronor i rabatt till alla nya kunder. Och hur länge gäller den här koden Joppe? Den här koden gäller fram till första maj. Så se till att ladda ner hyrappen, välj ut en bil som passar dina behov. Det finns kompakt, medium, stor kombi, men det finns även skåpbilar. Mm. Vilket är otroligt bra om det är så att du ska flytta eller liknande. Eh, ja, exakt. Så, och glöm inte heller, om du vill eh, köra den av använda vår eh, rabatt där, så gäller det ju till 1 maj. Så är mm. är inte Alltid i världen. Men det är ändå ett tag kvar. Det är ett tag kvar. Men passa ner och ladda ner appen. Så stort tack till Hyre. Nu fortsätter episoden. Men, men då ringer ju Adrian där mitt i allt. Ja. Och för, vet du vad? Just det, för att tillägga. Då sitter vi då på, när vi satt på middagen där och mådde bra till oss och allt vad det var. Ja. Då lade han upp på bordet en cigarr. Just det. Han har varit och köpt en cigarr inför den här resan. För han, mm. han bor i, Sto i Skåne och så var han i Stockholm över helgen. Han har köpt en cigarr för en röding. Ja. Jag bara, varför då? Nej, men hon, eh, hon på cigarrrummet eh, Tipsar om den här. <laughs> Jag bara asså bror, 500 spänn för cigarr, jävligt mycket pengar. Ja. Ja, ja, ja. Jag bara du kan ju inte, du vet ju inte vad som är bra eller dåligt cigarr. Nej. Nej, men hon sa att det var bra. Skitsamma. Så han, han ringde mig och bara, tja, vart är ni? Vi bara, tja vi ska röka cigarr på Grand Hotel taket. Ja. Jag ska vara med. Mm. Jag bara, ja, det är klart du har ju en cigarr, skitbra. Vi, i alla fall vi drar hit. Eh, vi hämtar några cigarrer. Vi möter upp Adrian. Jag bara, fan nu är det jävla bra nu, nu skapar vi minnen. Ja. Det här är bra, röka ja, cigarr på ja. taket, det är hur bra som helst. Och sen när vi går ut härifrån. Helvete, det var ingen tändare. Så ingen av oss röker ju i gänget, nej, nej. så ingen har ju någonsin tändare. Nej. Nu behövde vi ha en tändare. Hur Aa. gör vi det här? Så, då går vi då, vi går ut härifrån. Då, vi kommer fram till slottet här. Eh, och där ser jag tre snubbar som ser lite fulla ut, eller påverkade av någonting. Kliver fram till dem. För jag sa det, jag bara sa till er. Jag bara, jag löser en tändare. Jag ska lösa det. Nu. <skratt> <skratt> För alla 7 läven och allting var stängt här runt omkring. Det var ju någon post var öppet, och det är dit inte var långt. Mm. Tja grabbar, Hon har någon av en tändare? De här är ju drank. Är fulla som fan. Ja, sjukt fulla. Ja. Och en grabb wiper upp en tändare och jag har en tändare. Jag bara 'Fan vad nice, jag vill köpa den av dig'. Mm. Nej men det går inte, den behöver jag ha ikväll så det går inte. Han bara 'Nej men den här är ovärdelig för mig'. Ja exakt, den var ovärderlig till och med. <laughs> och då kände jag mig mitt huvud och bara 'Nej men okej, jag frågar ändå'. Okej, jag bara så här, säg ett pris som du ska den, jag köper den. Och då börjar han fundera. Och du vet, jag förväntade mig att han skulle säga något sjukt. Och okay, han har precis sagt att den är ovärderlig för ja. honom och att han behöver den ikväll. Alltså, ja. Det var liksom hans älskling Exakt, exakt. Så mm. Jag förväntade mig såhär här 2 -3 000 spänn, ja. alltså något sånt där. <laughs> uh, och han säger 'Ja men 100 spänn och den är din!' <laughs> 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 och jag bara 'Ja men snyggt, vi kör!' Uh. Så, så vi där på plats, skitbra, då hade vi inte tändare. Let's go! <laughs> så vi börjar vandra mot Grand Hotel, vi kommer in dit. Uh, och uh, vi kliver in på mitt rum. Uh, vi är högst upp. Och jag bara voice, nu jävlar”. Mm. Nu kryper vi ut genom fönstret och gör det här. Uh. Tills jag kommer på en till grej. Jag glömde snoppa den på kontoret. Ja, just det. <laughs> <laughs> alltså, för som inte vet vad snoppar är, det är som en snoppa um, är. Det är som en sax eller vad man ska säga. Så du, du, du klipper av cigarren när uh. du ska uh, raka den. Uh. Det, det, som jag förstår det är det ju ett, är ett uh, vitalt... Liksom moment i en cigarrökning. Oh, alltså, snoppar du typ några millimeter för kort eller för långt så uh -huh. kan du fucka hela cigarren. Oh, så det här är så här. du måste vara duktig typ på att Precis. snoppa. Oh. Uh. Men då börjar Joppe skapa sin egna lilla Big Brain of the Week där. Att han ska, för, jag var på väg. Ja, han var på väg. För det ingick en, en liten påse man fick där på rummet med en rakapparat, eller rakhyvel. En ja, rakhyvel. Rak och du försöker... Jag tar en nock och burk lägger den på mattan på Grand Hotel och bara smashar och sänder den. Ja. För jag vill ju få fram rakbladen. Men jag vet inte om det var någon så här suicide safety rakblad eller någonting. För de släppte liksom inte från... De satt... Ja, de satt helt enkelt fast i rakhyveln. Det gick inte för loss. Men, alltså var tanken om det, hade, om det hade funkat att du skulle såga igenom? Ja, exakt. Ah, då okay. hade jag liksom, ja, sågat. Okej. Okay. Eh, det funkar ju då inte. Nej. Så då, då var det så här, okej okay, vi går inte tillbaka Nej. för att hämta den. Nej. Det, det, det fanns inte, det, det orkar vi inte. Då fanns det en kapsylöppnare. Mm. Eh, eller heter det så? Ja. ja. Ja men det gör det väl? Kapsylöppnare. Um, uh. eh, och de var liksom ganska avlång. Så jag bara okej, okay. den är inte vass eller någonting. Nej. Men om jag tar den här då, och bara bankar ner den på cigaren. Snabbt som fan, <laughs> hårt som fan. Då kommer den ju gå av. <laughs> så jag bara grabbar fram i cigarrerna. Så jag, jag kör. Dunk, dunk, dunk. Och bara dunkar igenom dem. Jag biter ju min. Ja du bet på din, okej. Okay. Jag, jag tar ju den och bara hugger av som en morot. <laughs> alltså, <laughs> Fast, och, dock, min vart bättre än din. Du ja, fuckade ju ja, upp din ja, totalt. Min, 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 alltså, så här. Nej, alltså det sitter ju hundra procent någon och lyssnar på här nu som, är, som har så stort intresse för cigarrer. Ja. Och det bryr i hela kroppen. Alltså, de dumma idioterna. Likaså ser ja. ut när vi ska laga mat och allt ja, det, exakt, ja. det är, ja, fol Folk eh, hatar oss ibland. Men ja. vi, vi brydde oss inte. Vi ja. var lite halvfulla och ville bara röka en cigarr. Så det funkar ju bra. Sen, eh, sen tände vi på några rackarna, hoppade ut genom fönstret eh, och glassade på eh, Ja, och Nu sitter vi helt enkelt på taket på Grand Hotel. Ja. 01 eller 02 en fredagkväll. Och vi är tre, fyra boys, någon är väl inne typ. Röker en cigarr. Och bara har det jävligt bra. Ja, snackar om livet. Snackar om livet och det var asmysigt. Ja, det var fucking nice alltså. Det, det, det var... är väl det enda ången jag har är ju att vi inte körde till typ, helikoptern. Ja, okej. Okay. Det är nice att kunna säga att vi har suttit på taket på Grand Hotel och rökt en cigarr. Ja. P Men, där uppe satt vi. Exakt, peka. Men att säga att man har stått där uppe och kört ja. ja, det är grisigt. Absolut. Ja, Men det är någonting det. att säga, det är någonting ja. att bara så här. Där jävlar har jag gjort det. Ja, ja, ja. Det är lite som att eh, gå runt och olla saker. <laughs> alltså, olla grejer. Det är lite så här. det är inte ens P12, det är typ så P9. Ja, ja, nej. Det, det, det är det, riktigt barnsligt. Ja, jag vad typ, det är typ antingen så... Om du åldrar saker så är du antingen under åtta typ. Eller under tio oh. Eller så är du typ över 50. Alltså, oh. alltså du, vet, okay. du vet de här riktigt brötiga mänboysen som drar fiskar och jagar och mm. blir asfulla på kvällarna. Oh. Att alltså, de liksom gör såna här helt fucked up pranks, så att de börjar säga ålla saker när de är fulla. Och du vet att de är otrogna mot eh, frun och sådär. Ah, ja, jag ja. köper ja. köper. Ah, så det är nej. de typerna av människorna som ollar saker. Alltså, all jag har faktiskt aldrig varit en sån person som går inte och grejer. <laughs> Typ aldrig riktigt fattat grejen med det här, om man ska vara helt ärlig. Det, men det är ju klart som fan när han inte har fattat grejen. Det är jättekonstigt. Varför skulle ja. du gå och hålla någonting? Ja, jag, jag, jag vet inte. Ja, alltså det är egentligen, det en så jävla märklig grej. Alltså, ja. Men helikoptern däremot. Den backar hundra procent. Den är mysig. Ja, nej men... Så det var ju det vi gjorde. Och sen stack vi vidare till, till Spy och körde vårt race där. Jag, jag var helt slut. då. Alltså jag, jag var så jävla trött. vi var där till typ 04.20, 04.30 eller Alltså... Nej, och det... vi nycklade ju till lite Över det här laget. men ja. vi var på, på taket där så... Ja, vi var till typ lite klara i skallen helt enkelt. Ja, jag verkligen. Uh, alltså, så här Jag var ju lite besviken. Grand Hotel, det var första gången jag bodde där. Det hur nice hotell som helst. Mm. Alltså du vet, rummen, alltså alltihopa. Det är elegant och otroligt. Alltså, man, man kände ju på täcket, kuddarna och du vet, Allt var så här otroligt lyxigt verkligen. Man kände ja. att det, det här är dyrt. Ja visst. Jag har ju hört att Grand Hotel ska typ ha Sveriges bästa frukost. Mm. Jag det så stämde mycket, inte. Ja, nej exakt. Jag har hört så mycket folk som har, som drar dit en söndag med familjen för att käka Grand Hotel-frukost som en liten aktivitet för att ja. det är så jävla nice. Uh, och, jag, ändå, jag har bott jävligt mycket på hotell. Jag har testat mm. mycket olika frukostar. Så jag, nu var jag jävligt taggad på ja. här. För ja. det kostade 420-430 spänn per skalle, den här frukosten. Eh, Joppe slaggade då på, på rummet av mig. Ja. Vi kliver ner på morgonen, Rå, taggade. Ja. Lite, lite smått bake. Bara, vad fan, nu, nu kör vi. Aha. Det fanns tre olika typer av frukostar. En kontinental frukost där du typ får en meny och bara, Men jag beställer lite pannkakor och mm. lite det. Ja, du mm. förstår. Eller så var det room service, eller så var det frukostbuffén. Och det var ju frukostbuffén som lockade Vi, oss lite ja. extra. Vi kliver in där, och jag blev jättebesviken. För att utbudet var ju inte så jävla mycket. Nej. Alltså det var en liten lyxig frukost. Men jag menar, ta typ äggröran. Alltså var det typ alla på. som någonsin har käkat hotellfrukost i mm. äggröra, tänk er den. Alltså det är en helt vanlig hotell i gröra. Så här. Man utgår alltid ifrån äggröran när man ratear hotell. Ja, most. men det är så. Ja. Det är så här, hur tillagar hotellet ägg? Nu, det är nu, det nu, som ja, är thenus Nu kanske den här var lite bättre än Scandic och sådär, absolut. Men det var ju ingenting... Wow. Nej, alltså det. helt ärligt. Jag tycker inte att den här äggröran var bättre än någon annan äggröra. Typ. Nej. nej. Jag hör dig. Och så här, förstå mig rätt här nu. För det, lite av grejerna de hade var faktiskt bra. Ja, ja. Men... ja absolut. Alltså för det där priset och det man, Jag har varit jättebesviken. Nu var det ju gott och sådär, jag ska inte sitta och snacka så. Men vi snackar Grand Hotel, vet, ja. Sveriges dyraste hotell och alltså, ja. Jag, jag tror att de lägger fokuset på det här, antingen room service mm. eh, eller där du beställer. Kontinentalt, ja. Eh, och att det är lapparna går till buffén och alla rich fuckers. Ja, ja, det kanske var så. Det kanske valde fel. Jag vet ja, det inte. Det är min teori enbart ja. för att buffén inte var speciellt ja. bra. Eller så bra som den borde vara. Så den var här. bra. Jag, jag har, jag nämnde det till dig, men jag har ju bott en natt på Sheraton Hotel en gång. Mm. Det var vid Centralen här i Stockholm. Och Det är också lite så här halvflashigt hotell. Mm. Då vaknade vi upp där, då ingick inte frukost, så vi bara, men vi köper till det. Och Det, det var 300 spänn någonting, så billigare än Grand Hotel. Det är, det är typ den sjukaste frukosten jag har varit med om i mitt liv. Alltså, den, den, är, mm. den är så sjuk. alltså det är så stort och det är, det är kockarna som de gör, man, man ser dem laga lagar allting på plats. Och det är så här, alltså det smakar så bra. Mm. Det var sånt stort utbud. Det var mycket, mycket, mycket bättre än Grand. Mm. Så ja, det, det är väl det. Sen, har man, sen var det någon frukost i Dubai som också var sjuk och sådär. Men jag ska vara helt ärlig. Overall, jag tycker hotellfrukost är en överhypad grej kring, kring människor. Hur känner du? Nej, nah, jag skulle nog inte hålla med. Jag skulle nog inte säga att den är överhypad. Jag tycker, jag förstår idén med hotellfrukost. Det är mysigt, det är något annat, du behöver inte laga. Dessutom så är det många, och jag tror speciellt i Sverige, där du skippar frukosten helt. Mm. Och här får du den serverad. Ja. Så att, nah, jag är nog inte beredd att hålla med. Jag tycker att hotellfrukost är väl... Det är mysigt. Ja, ja jag gillar idén av hotellfrukost. Det är inte det, men jag menar att... Är det kvaliteten tycker du tycker Ja, men det kan vara. Alltså så här, hotellfrukost är överhypat för att folk säger att det bästa som finns det är när man bor på ett hotell och man ska checka hotellfrukost. I alltså såhär. Ja. Det är fan inte många hotell som har bra hotellfrukost. Nej. Alltså I om vi tar ett basic Scandic. Alltså det, det är inte nice. Nej, då går jag det... till Circle K och köper en Barbells. Liksom. Ja, nej, men det är det jag menar. Alltså, så här, det, jag, det, jag tycker inte att hotellfrukost är bra. Nej. Och Jag vet inte om det är för att jag har käkat så jävla mycket och börjat tröttna. För, så här, för jag tyckte det var jävligt nice mm. när, jag var, när jag var yngre. Mm. Sen med åren har jag insett att det här är inte är bra. Nej, nej. Ja, jag köper det. Jag vet inte. Men det är, det är så här... För vissa är det att... Ja, men vissa par till exempel, de tar in en natt på ett hotell för att gulla, gulla lite och sen hotellfrukosten. Det är, liksom, det är, det är hypen ja, i, i ja. hela vistelsen nästan. Ja. Och det, och det förstår inte jag riktigt. För Så, så jävla nice är inte en hotellfrukost. Det är lite det vi Men det, kanske, det är bara jag. Who am I? Who am I? N när vi är inne på samtalsändet mat, har du mm. någon sån här... Har du någon eh, En rätt som du har käkat som du har i bakhuvudet att det här är det bästa jag käkat? Det godaste jag ätit någonsin? Mm. Du har ändå rest runt en del sådär, en del pengar i plankan och köpt god mat för. Har du mm. något minne av att det här? Uh, nu, nu tror jag många kommer tro att jag kommer säga när guldsteken har Salt Bay i Dubai. Mm, just det. Alltså, för det var dyrt som fan och det ser ju gott och flashigt ut. Vad flash. kostade steken? Jag köpte en ett kilo guldstek. Det var inte bara eller och sånt där. Det var någon så här jävligt schysst entrecotebit såklart. Men det var uh, var 8-9 tusen spänn kanske. Oh my God, för två shit. pers. Uh. Man fick kött, bröd och salt. Ja, oh, Jesus Christ. Kött, bröd, salt. I och för sig behöver du inte så mycket Men ner. de matar mig. De matar dig. Vad <laughs> fick du lägga till för det? Uh, nej men det, det ingick. Ja, oh, nice. Det fanns en basic meny, så det var en lyxmeny. <laughs> och, uh, nej men det, uh. liksom, uh. uh, alltså, det fanns stekar för alltså, 50-60 lök. Oh my God. Alltså så här otroligt dyra. Och jag, yes, jag bara, men okej okay, men vi vill ju ha, vi vill ha något gulligt för det ser flashigt ut för kameran och allt uh, vad det är. Uh, så uh. vi, vi filmar ju billiga resor mm, då. Mm. Och jag och Kasper var på den dyra resan så vi behövde göra Dyra grejer. Mm. Vi hade ju en budget att spräcka. Ja, så att exakt. Säga. Ja. Så det var ju perfekt. Men alltså såhär, och det, jag har ju hört så jävla mycket om att hans restauranger, vi snackar om Salt Bay-killen nu, han som gick fram till alla fotbollsspelare och skämde ut sig ja, lite. där vid VM. Ja. Uh, jag har ju hört att hans restauranger ska vara jävligt överhypade. Mm. Så uh, nu testade vi. Så här, det var gott. Förstår mig rätt här, men det var ju överhypat som fan. Och på tal om den restaurangen, nu, nu är det mycket snack här. Ja. Men när vi var där, gissa vem jag träffade på restaurangen. Vänta, har, har inte jag hört det här? Hasbulla. Ja du såg honom. Ja. ja är så jävla det, är så det är så jävla sjuk. Det är så jävla avundsjuk. Ja. Han var ju känd då också absolut. Men det nu sista halvåret har det varit en jävla extra hype på honom. Men... Ja med all rätt. Ja ja. Hasbulla alltså, är, king. Han är king. Tänk om du hade kunnat trycka in honom i en så här, typ kopieringsautomat ja. och bara kopiera ut en miljon, en miljon hassbullas <laughs> som bara springer runt och är så här, <laughs> håller på att slåss och tar upp knivar och grejer. Alla de bara springer <skratt> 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 runt. Ja, ja, procent. Vi kliver in där på restaurangen och så... Eh, vi du bokat ett bord och så ja men eh, ni kan sitta i baren och ta en drink så länge medan vi, vi, vi håller på att förbereda ett bord. All right. sitter vi i baren där. Och så är bara, alltså, bara några meter ifrån oss så är det ett stort runt bord. Och där sitter hassbullar med eh, kanske sju, åtta pers. Mm. De hade två vakter eh, vid deras bord. Mm. De hade, han hade en fotograf och två kameramän oh som God. filmade och fotade honom och massa och Och massa grejer. Du vet. Och, uh -huh. och, du vet, folk kom dit och bad om bilder och grejer, men de bara “Nej, inte nu, inte nu. Kanske sen när han ska gå” och grejer. Alltså men... tar, tar Hans Bulla egna liksom, beslut om sånt? Nej, det är verkligen inte som det. Eller är han bara någon här... Nej, alltså för det första så pratar han ryska. Mm. Och eh, så som jag fattar så kan han inte engelska. Eh, men... Och Det kom ju fram folk och snackade på engelska och ville ta bild med honom. Mm. Han fattade typ inte riktigt. Mm. Eh, så det var ju all alltså andra personer som pratade åt honom. Men eh, sen så fick jag kast på vårt bord. Och eh, bara några minuter efter det så, så kliver han ut från restaurangen och hoppar in i en blå Rolls Royce. Mm, nice. eh, Såklart han gör det. Ja, det såg så jävla kul ut han hoppade in i den. Men han trodde att han inte körde? Nej, han körde inte med Nej. bilen. Nej. Fan, man måste sjunka in i de där sätena. Ja. Tänk dig till Rolls Royce-säte. Ja. Du drar bak mm. den där bak. Ja. Och så lilla han där. Ja, lilla där. Ja. Svald av sätet. Fattar han, du vet, du vet när, man, när man bara flyger bara vanligt flyg, sas eller whatever. liksom. Mm. Och ekonomiplats. Vad fan det är det jobbigt för? Benen stora. Han behöver aldrig tänka på det. Ja, han kan bara lägga sig ner på ett vanligt säte. Ja, fatta oh. alltså, fattar själv. Och det tänker jag typ, bara kids också. Mm. Alltså när man är väldigt liten. Ja. De sitter så jävla bekvämt i ekonomisäte. Ja, ja verkligen. Det är, eh, vi måste ju typ ha... Ja I men typ business class för att det ska kännas likadant. Ja, ja du, exakt. Fattar det... du billigt de kommer undan då Ja man ska vara, man ska inte gymma, man ska inte bli tjock och man ska vara kort. Ja exakt. Så har man det ganska bekvämt De det jävligt bekvämt. Ja exakt. Ja, nej kul kul kul. Nej nu vet jag inte ja, vart det här ledde in på. Och god mat, det var det du tänkte fråga. Ja det var ju den ursprungliga <laughs> frågan. <laughs> <laughs> eh, alltså, ja oh, det var ju någonting som jag käkade och det var typ inte jättelänge sedan och då sa jag typ det här, är Typ det godaste jag någonsin käkat. Vad fan var det? Nej men du Joppe, jag, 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 jag passar över frågan till dig då, så får du svara så länge så ska jag tänka lite. Alltså så här. det här är inte den, det är inte den godaste jag käkat. Eh, men ett av de godaste och som var väldigt förvånande var <laughs> sushi i Kenya. What the fuck? Nej, ja alltså, ja, du hör ju hur det låter. Det var, så här, det var en restaurang. Ser ingenting ut för världen när du åker utanför. Nej. Det är en garageport, en plåtport. Ja. Ja. Du ser inte restaurangen. Alltså, du behöver maps för att hitta dit. Ja. Så öppnas liksom portarna. Och det är det värsta asfina trädgården där. Och bara hur fint som helst. Alltså, det, det, ja, det, är, det är riktigt så här. Det ser haj end ut. Och, och det är bara sushi. Och så beställer in, jag kommer inte ihåg vad jag beställde in. Det var någonting. Jag, men jag, jag visste inte att det var en sushi eller? Jo, men Jo, men... <clears throat> alltså... Så här, om man tar typ en helt vanlig basic pataj mm. en helt vanlig kebab, en helt vanlig burgare, helt vanlig sushi. Då kommer sushi långt ner. Okay. Men taket på sushi är jävligt högt. Ah. Alltså en riktigt bra sushi ah. är, det är bra grejer. Det är bra skit, ja. Och det här var bra grejer. Eh, och just eftersom att det inte såg ut någonting för världen. Och så kom man dit och så bara, vad fan? Vad fan har ni fått laxen ifrån? <laughs> <laughs> alltså du vet, så här, ah. jag har ingen aning om vad de importerar de där grejerna ifrån. Nej. Eh, hur som helst var det så jävla gott. Okej. Och att du inte förväntar dig att det skulle vara gott. Ja, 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 så den har fastnat lite i mitt huvud som en av de bättre. Ja jävla nice. Eh, nice. Och, och så här, ja men bara mysigt, coolt ställe. Alltså jag tycker det är så jävla häftigt. För Oscar, vår kära vän, mm. eh, Bamme, eh, han, han filmar ju många av mina videos nu för tiden och allt vad det är. Han har jobbat i eller i två år. Och hängt mycket där. och Så han har blivit bjuden på, följt med på middagar och allt vad det är med mm. lite high-end people och allt vad det är. Mm. Han har ju berättat lite roliga historier om när de varit på mystiska ställen. Där de ska kliva in i någon liten eh, godisbutik. Mm. Och där, ska de, där öppnar man en, en kolakyl, du vet mm. såhär där det är burkar. Man öppnar en kolakyl. Och då kliver man in i den. Alltså det är som en, det är en dörr ja. in. Och eh, där man ner, sen går man ner från en trappa. Och där, där nere sen är det värsta exklusiva restaurangen. Alltså du, du beskrev ju lite som att det var så här utifrån. Ja. Det ser ut som Nej, ett getto. Du och sen, åker ju lätt förbi. Ja exakt. Och sen när du kliver in där så är det ett paradis. Mm. Ja, sånt där är ju coolt som fan alltså. Ja, det är, det är häftigt. Har vi några sådana ställen i Stockholm tror du? Vi har ju, nu kommer jag fan på det. Alltså bästa matupplevelsen någonsin i mitt liv. Ja. Det är fan eh, Punk Real här i Stockholm. Har du varit där? Ja, på Södermalm. What? Alltså det är den sjukaste och bästa matupplevelsen jag någonsin haft. Får man inte vissa maträtter i typ såhär plastpåsar? Här, typ? Nej, jag, du, alltså, alltså, det går inte att förklara. Du kommer in dit. Eller hur länge fick du vänta på att få en tid Eller bokning? Det var paren som bokade. Det var... Fler... De bokade dig till min födelsedag faktiskt. Ja, det måste ha varit flera månader innan. Ja, absolut. Men du kommer in dit och så är det en ljudbok som spelas. Det är liksom det första som händer. Och Stället är otroligt coolt. Det ser ut som ett gammalt punkställe i Berlin på 70-talet. Det är ja. bara graffiti och klotter överallt. Det ser liksom risigt ut. Så, ja, ja. så det är det en jävla ljudbok som spelas. Och Sen börjar de rulla in rätter och det går snabbt som fan. Alltså det är nyrätt, nyrätt, nyrätt rätt, ny De tycker att, det är att dricka och allt Exakt. Det är 20 rätter totalt. Alkohol inkluderat. Och de hets, hetsar dig att dricka. Ja, exakt. Alltså De bara häller upp. Och Servitörerna och servitriserna har liksom olika karaktärer. Ja. Så att vi hade en tjej som var så här super dryg typ och ruffig. Ja. Så hon bara, var typ ostron. Hon bara, här kommer havets fitta. Så bara kastade hon ostronen på bordet, <laughs> tog en flaska vin ja. och häller så att det bara skvätte överallt på liksom bordet. Oh my God. Samtidigt som det här sker så har man satt igång rökkanoner. Så att min morsa sitter en meter framför mig, jag ser inte henne. Jag ser inte henne. Och det är rave nu. Nu är det rave-dunk. Alltså tänk dig hög, hög musik. Jag, uh -huh. Vi hör knappt varandra. Uh -huh. Och det bara dunkar och det är laser och rök. Och det är havets fitta på bordet. Uh -huh. Och hon hetsar och dricker så hon bara drick då, drick vet. Och för jag hade typ inte hunnit dricka klart min öl sen innan. Uh -huh. Och hon bara, är du klar med den här eller? Asdryg, ah, du vet. Oh, eh, och maten var... Tänk dig att du tar så en Michelin-restaurang. Uh -huh. Du vet såna här restauranger som har såna här pitte pitte små... Rätter. Uh -huh. Tänk dig det konceptet, fast sen så har du bara tagit det, kastat det ner i en soppåse och trampat på det. Ja, uh, exakt. Så att det, är liksom en, det är samma smaker, uh -huh. men serveringen upplägget är så otroligt rough. Ja. Uh -huh. uh, så att vi, fick mat då, vi fick mat i en bajspåse. Exakt. Och uh, vi var tvungna att äta med händerna vissa rätter. Uh, nu kommer jag fan inte ihåg, men serveringarna, det är olika typer av serverings... serveringar per rätt. Oh, yeah. Och de är olika för varje rätt. Uh, och all... den ena är sjukare än den andra. Mm. Och uh, ja, du blir full. Det blir absolut. Maten är svingod. Och det är smaker som du aldrig har testat förut. Fan, och så sitter du där, du har en sittning, jag tror att den är på två timmar. Och när du är klar där, och går ut så känner du så, här, alltså nu vill jag bara, jag vill typ ta med kläderna och springa naken på Södermalm för att jag är så jävla lycklig. Nej, ja, det, alltså det är såhär, euforin är helt otrolig. Det var nice, det var, det var, det var en bra upplevelse man andra Ja, bästa och sjukaste matupplevelsen någonsin i mitt liv. Var det på Söder? På Södermalm. What oh, the fuck var Och så, så var det så här, du vet, du, vi hittade inte ens dörren, vi knackade på köket först för vi oh, fattade inte. Mann. Och sen står det såhär typ, på dörren, knacka tre gånger Eh, någonting. Och så till bredvid så bara... Eh, är det Anders som knackar? Jag kan dra åt helvete? Det står liksom på dörren. Eh, det är så konstigt alltså, ställe. För er som inte hänger med, det här är ett ställe som det tar månader, månader mm. att få ett bord på. Eh, och när du, innan du ska kliva in på restaurangen så måste du lämna över din, dina telefoner och så vidare i en liten låda Exakt. eller någonting. Exakt, man, man får inte ha telefoner. Du får inte fota och filma eller filma någonting därifrån och det är, ja, det är så här helt egenvärde. Och ja, du vet, jag fick reda på det här stället för många, många år sedan. Mm. Och då sa vi till varandra, jag och ja, Daniel snackade kom kommer där bara... Vi bokar det här någon gång när vi fyller år. Mm. Men det har aldrig hänt. Det är bara, och så du, du där. Gå in och lägger en bokning nu. Fan vad avundsjuk jag blir. Jag ska ja, lägga nej, till nästa år typ. Nej, ja, nej det är bara lägg den. För att så här, det är... Men det finns en på Östermalm också, eller typ Vasastan eller vad är det? Så här, det är någon som har sagt någon gång att eh, den på söder är the shit. Typ. Att ah, okay. ja, det är den riktiga. Sen finns det Köpenhamn. Och någon annan. Men det här är, är killgissningar, jag vet faktiskt inte. Nej, okej. Okay. Oh, och sen så har de ju ett koncept där de... Alla kommer på samma tid. Så att man sitter tillsammans med de andra sällskapen i en ganska liten restaurang. Uh -huh. Det var kanske åtta andra sällskap eller någonting. Sju uh -huh. andra sällskap. Uh -huh. Så de har ett schema. Så att alla kommer samtidigt. Så det är viktigt att du kommer på din tid. Mm. Och sen så rullar de ut alla maträtter samtidigt. För att maträtterna är Synkade med drycken och drycken är typ synkade till musiken. Och musiken är synkade till massa andra grejer. Oh, okay. Så att allt det är som en show. Typ. ja det är, som en show. Oh. Det, är, det är som en teater eller en oh, föreställning. När oh. du äter och bara det var häftigt alltså. Fan. Oh. Man, det, men det är där är ganska price, eller så här, jag tror att på helger, också killgissning, runda slängar. På helger Typ 3000 per person. Oh. Och vardagar 2000 per person. Ungefär. Det kan vara oh lite mindre. God, det fan, ja, det är ändå price. Alltså. Men så här, Du vet, när jag var där. Jag bara, det är så värda pengar. Ja. Det är så otroligt värt. Ja, men det är det. alltså så, Det där är ju det där skapar ett jävligt bra minne för ja, dig. Exakt. Och minnen är i vissa fall alltså, priceless kan jag tycka. Mm. Det... Ja, ja, absolut. Så det, där, det där måste jag göra. Och att att det inte var med telefoner. Alltså det, är det bästa jag varit med om. Ja. Fattar så här man kan ju föreställa sig i dagens samhälle, folk som går dit och ja. så är de inte med och upplever det som händer. Nej, exakt. Och folk sitter bara med telefoner. även om inte jag använder telefonen, om några andra i sällskapet använder telefonen, så pajar det min upplevelse. Ja, exakt, exakt. Och här var det bara att alla var med. Alla var med. Det var nice. Ja, sjukt sjuk trevligt. Sjuk trevligt. Nej, sjuk som fan på det där. Men mm. det, jag, jag ska testa det och då ja. ska jag göra en, en bra review på det här. Mm Ja, säg till mig. För jag är på att köra och igen. Du kör 102? Ja, 100%. Alltså. Ja. Jag måste göra det där igen. Fan vad nice alltså. Om det är mm. någon som vet några andra, typ liknande sådana restauranger, något som sticker ut mycket utöver ja, det vanliga, det skriv. Ydda. För det kan faktiskt finnas lite andra roliga sådana här Absolut. grejer. Eh, det har varit kul som fan alltså. Mm. Du, vi pratade ju, var det förra avsnittet eller förra, förra om Rich Piana? Ja, ja. Förra? Ja, jag fick ett DM av en kille igår. Då visade han en bild när han eh, träffade Rich Pierna på någon sån här mässa. Så Nej. han har bild med Rich Pierna och han köpte en 5% killit it-keps som är signad av Rich Piana. Oh my god Så han visade en bild på den kepsen också. Och jag frågade vad han skulle ha för den. Vad sa han? han sa, jag säljer den inte. Allvarligt? Ja. Allvarligt? Ja. Han säljer den inte? Nej. Lade du ett bud efter det? Nej, jag, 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 jag sa bara, vet du vad? Med all rätt, bollen. Ja. Så det är... Eh... Ja, jag, det, där är, det där är som en eh, Vintage Rolex liksom. Det ja, men är... alltså det där är... Och det, sen vet jag inte, det kanske bara är en rolig grej. Alltså, det kanske bara vi och ja, några andra, du vet. Ja, som men för rätt är... köpare kan nog... Ja, exakt. För rätt köpare. Det, jag vet inte vad jag hade kunnat lagt för den, men kanske... Ja, men några tusen lappar i alla fall hade jag kunnat bära ja, ja, men det förstår det jag. Det tror jag. Absolut. Det, ja, det blir en the holy grail. Alltså, det är helt otroligt. Exakt. Det är nej, häftigt alltså. Men det här var en grej jag ta upp för avsnittet, men Fredde... Jag babblade ju på så jävla mycket, <laughs> så, så det, jag har aldrig upp den. Men det är ändå typ lite inne på rätt spår med Rich Piana. Han trycker ju olja, Royd och allt mm. vad det var. Jag har en liten teori här. Oh shit! Ja, jag nice, har, jag, Du har en teori? Jag har en teori här. Jag ska faktiskt leverera en teori efter din teori. Ja, Okej, okay, men då börjar jag då. Ja. Om jag skulle trycka testo, royds och, och en massa såna här grejer. Mm. Och, och sen jag och min fru ska försöka få barn då. Mm. Hon blir gravid. Mm. Jag är skitbiffig aha. och trycker och grejer. Aha, jävlar, okej. Okay, ja. mm. Hon blir gravid, Fader ja, den där ungen. Kommer den ha onaturligt, liksom, kommer den ha högre testosteron än vad aha, en jag, annan jag, unge kanske Jag är mer helt på du, du, du resonemanget. Jag har det. Alltså, jag hör en, alltså, en snubbe som rojdar och gör någon gravid. Aha. Kommer barnet få högre testosteron eh, än ett annat barn som har en farsa som aldrig har tryckt, alltså som är, fattar du vad jag menar? Som har helt normala testovärden. Ja. För, alltså, jag, jag, känner, jag känner lite folk som är jävligt stora. Ja. Som är nätty. Ja. Och några av dem ja. har faktiskt eh, farsor som har tryckt. Och, oh, okay. Ja, ja. okej det, Och då är det också att de tryckte under den, Ja. tiden där då. När de skaffade den ungen. Uh, och det är såhär. Va, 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 vad så, tror du? Påverkar det? Ja, grejen är att just det där exemplet är att de kan ju ha tryckt för att de har bra gener så att de har fått ett intresse för träning på grund av deras gener. Ja, så här, jag, jag tror absolut inte de tryckte för att nu ska jag skaffa en kille med en massa... Nej, det som det får oss utgår mycket utgår test då. Ja, nej, exakt. <laughs> Men förut från, från början, du vet när vi började träna så mycket, mm. så där, när man var 15, 16 år. Mm. Jag har alltid fått höra att man inte kan skaffa kids som man trycker. Det går inte att få Du, det, det stämmer. Ja. För att jag lyssnade på en... Men det en... stämmer det eller är det bara en myt? Nej, men det stämmer. Till en viss... Så här, är det, det svårare? Blir, återigen killgissningar. Men jag lyssnade på en podcast som jag inte kommer ihåg vad den heter. Men där de intervjuade och samtalade med en professor inom hormoner. Ja. Och ämnet var just anabola steroider. Ja. Och där han, konsensus var väl egentligen att i princip alla bieffekter du får av anabola steroider, förutom typ håravfall, mm. återställs när du slutar ta. Och okay. då nämnde han alltså potens som en del av bieffekterna, att mm. du inte kan få barn. Mm. Och att det går helt tillbaka till normalt när du slutar ta. Okay. Så att, ja. Det där, jag vet inte om det gäller med alla anabola steroider, okay. men för vissa, absolut. okej okay. Vilket då talar emot lite teorin, eller hur? För att du, jag men... Nej, men nej, nej, men jag, jag tror inte det är omöjligt att, alltså det går. du kan inte få barn när du tar. Jag tror hundra procent det går. Ja. Men det är säkert svårare bara, eller? Ja, jo, men mycket möjligt. Det men, mycket då, men, då, men då säger vi så här att, du, du trycker. Ja. Du, du roidar. Yes. Du gör din fru gravid ja. under den tiden. Mm. Ni får en unge. Mm. Kommer den ungen, Tror du att en unge har högre testosteronvärden än vad en annan unge har som inte har en farsa som tryck när han gjorde det? Alltså, mitt svar blir någonstans att... För jag tror det. Och jag, jag vet inte vad jag tror, men så länge det inte finns några typ biverkningar som att typ dricka alkohol och sådär under mm. en graviditet, mm. så varför inte testa? Alltså du, Det kan ju inte gå snett. Kommer vi inte få lägre testosteronvärde? Nej, exakt. Det är väl det. Och du Fan. vill ju liksom ge ditt kiddo Det bästa. Ja, förutsatt att det är kille såklart. Ja, exakt. Så vill du ge den liksom bästa alltså de, en brud? Är det dåligt om en brud har högt test då, eller Ja, tjejer ska ju inte ha överdrivet test då. Det är då de får mörk röst och uh, får typ en, en klitoris som ser ut som en snopp och grejer. Va? Har du inte sett det? Nej. Jo, men eller sett. Hört, hört Vad fan gungar du på om kvällen? Där? Jag menar hört, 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 inte sett. Nej, det har jag att, gjort. Att eh, klitoris växer. Jaha. Så att det blir som en jäkla minisnase. Jag är inte så, så bild Joppe, det vet du. Uh. Men, eh, men okej. Okay. Men. men det gör jag i alla fall. Och eh, djupare röst, eh, växer ju typ ut ett adamsäpple. Ja, det är därför vi ser på kvinnliga bodybuilder som... Ja, som trycker, som uh, har allt det där. Ja. Men så här. jag pratade med Daniel om det här för typ två veckor sedan. Mm -hmm. och, under den perioden, när man säger ah, men nu är, det fan, nu, nu, ska, nu är det dags att skaffa kids, nu ja. försöker vi med det. Ja. Fan vad man borde lägga, alltså typ ett år innan och typ under den, speciellt under den tiden när ni försöker, mm. att var i så jävla bra form som möjligt. Träna hela tiden, ja. käka skitbra mat. Du, du ska må skitbra. Ja. För på något sätt så, det, är ju, det, kommer, in, alltså det, det kommer påverka. Ja. Ja, men, ja. Alltså, nu kan jag vara helt ute och cykla. Ja, för det här är ju teorier, eller hur? Det här är teorier, ja, men, men jag tror inte att den här teorin är så dum. jag kan vara ibland. Så någon kan vara ibland. Men... Om man ska vara fair, oftast när det är två väldigt överviktiga föräldrar som får en unge, ja. så blir ungen oftast lite knabb, knubbig. Lite knubbig eh, ja. Redan vid väldigt tidig ålder. Ja. Men... Eh, ja, ja, ja. Och, och tvärtom, två Shit. jättesmala. Ja, eh, ja, Jag hör vad du säger. Frågan är bara hur mycket det sitter i, i genetiken redan från början. Att jag menar, de är tjocka för att de har den genetiken. Och du vet. Alltså, jag, jag kan ja. säga så här, Den dagen, eller den tiden, det är dags för mig. Ja. Nu är det dags för kids. Ja. Jag kommer, du kommer gå på diet. Och, jag kommer gå på diet. <laughs> jag ska vara så jävla rippad. Jag ska ha så mycket gains. Jag ska käka så bra, clean mat ja. i ett helt år. Ja. Eh, dricka så mycket vatten. Ja. Så här, jag ska lubba varje dag. Jag ska vara min toppform. Men så här eh, Vårt kommentarsfält på YouTube är ju typ som ChatGPT. Ja. Alltså folk har ju svar till allt. Ja, ja, svart, ja. Alla så här saker som vi undrar kommer någon jävla med ja, svar på. Ja. Som mm, mm. det här med bilarna som jag snackade om och svar Jättebra Alla svar. bara levererade svar. Ja. Bara, aha, då har vi svar på det, ja, det är klart. A, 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 a. Så vi kan ju ställa en fråga till kommentarsfältet där, om det är någon som vet någonting om det här. Det är då två frågor. Först den här roid-frågan, om man skaffar barn när man roidar. Ja. Uh, hur, hur blir barnet då? Alltså, blir det, och sen också, Har barnet då större risk för någon typ av sjukdomar? För det är ändå onaturligt att du har X testo ja. i din kropp. Uh... Och sen om, alltså din, hur din kropp ser ut vid liksom eh, knulltillfället. Mm. Barn, det som skapar barnet. Ja. Om det påverkar genetiken på något sätt. Mm. Eller om det är såhär, du kan alltså, inte jag, påverka. Alltså jag tror det. Jag tror det. Ja, och jag vet inte vad jag tror. Nej, och jag, du vet jag, inte. Men, vad, men om du ändå måste <kör> säga någonting? Ja, men bara för att det ska bli lite spänning så säger jag nej, det tror jag inte. Jag tror att den, den genetik som du har kommer från flera generationer. Mm. Du kan inte ändra så mycket på en livstid. Ja ah, okej. Okay. Okay. Eh, det är väl min teori, på din teori. Ja, ja. All right. Ja men intressant, intressant. Mm. Ja nu vill jag höra din teori. Ja just det, min teori då. då. Eh, teorin lyder då så här, och det här gäller då i Sverige enbart. Mm. Eh, svenska cyklister, majoriteten, vill bli påkörda. Och nu menar inte jag så här, de åker så dåligt så att så här, oh, vill du bli påkörd eller? Jag menar att om det är en situation där de kan undvika en kollision, men det, de vet att bilföraren är den som gör fel. Så väljer de medvetet att krocka. För mm. att de sen ska kunna säga vad fan håller du på med? Ser du inte vad du gjorde? Du, mm. du gjorde fel. att de letar bråk? Typ. Nej, na, inte leta bråk. Jag menar att de, de kan undvika en kollision. Ja. Men så länge de har rätt i situationen okay. så undviker de den inte. Nej, utan nej. Så här, de vill bli påkörda. Ja. Tänk att jag är cyklist och du kör bil. Mm. Och eh, du ska, Jag ska köra rakt fram och du ska korsa min cykelväg. Mm, mm. Jag ser att du blinkar, du ska svänga. Är jag då är liksom en vettig människa en cyklist, som de flesta inte är, så bromsar jag in, jag kollar lite, vad är det som händer? Men cyklister i Sverige, och kanske framförallt Stockholm, skiter i att vara säkra, för de tänker så här: Om jag kör rakt fram och han kör in i mig, då är det hans fel. Ja. Hänger med vad ja, jag menar? Ja, jag fattar. Men, vad, vad vill du komma någonstans med det din teori. Ja, det är en teori. Jaha, okej. Okay. Ja, där är teorin då. Ja, teorin är, så... är att majoriteten mm. av svenska cyklister, det är främst baserat på eh, mina Stockholmsupplevelser, mm. men att majoriteten av cyklister vill bli påkörda mm. i ja, vissa situationer. Ja. Ja, förstår du? Ja, så länge ja. de har rätt i situationen. Ja, ja, ja. Alltså, För att de ska sen kunna bli påkörda och säga, bli arg och säga vad fan är du på med? Och jättebra... sen gå hem och vara ja. arg. Ett jättebra exempel på det där, det är ju när vi gick på Kunskapskoll när man skulle svänga upp där vid Fintorp. Mm. Ja, exakt. Alltså vid bussen ja, där du vet. Ja, ja. Alltså så många gånger jag fick skjuts till skolan. Eller så, så många gånger var det lite. Jo det var ganska många. Skitsamma. Och då skulle man svänga in där. Och då, det roliga är ju att cyklisterna, de ska stanna där. Mm. Det är ett övergångsställe och det är ett, alltså de ska väja för bilarna där. Ja. Nej, det är... jag vet jag, tror jag i alla fall, till 90%. Ja. 92,5% säger vi. Ja. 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 15. Men det gör ju ingen. Och så många gånger min morsa höll på att ja. alltså, åka in i någon cyklist. Och då stannar de tvärnitar, med morsa tvärnitar, tutar. Vad faller det på med säger ja, cyklisterna. Så, ja. Man hör ju lite genom rutan ja, och allt ja. det där. Och, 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 du vet, och det här är då, här är då <laughs> människor som eh, cyklar till jobbet i, alltså, vad ska man säga, cykeltävlingskläder. Ja, och som, att, så att, som, som att det är något, alltså du vet. Eh, Ja, det är triathlon. Ja. Och så kommer de hem och käkar bönor och tofu. Ja, och de cyklar till jobbet. Hänger upp cykeln du vet, i något skåp ja. på jobbet. Tar en dusch på jobbet. Ex ah, oh, oh, exakt. Ja, exakt. Tar en dusch på jobbet. Ja. Ja, exakt. Ja. Ja. Och, det är och matlådorna de har med sig. Ja. För det är matlådor. Det här är det ingen som käkar ute. Det. det är matlådor som fan. Och de är så jävla trista. Ja. Alltså det, det, vi det är ingen sås. och snackar knoa och grejer. Massa broccoli. Och, ja, groddar. Ja, groddar. Ja, Kikarter och. och hummus. Och <laughs> Jag lovar det är, det är ja, alltså, är, är ja. att ja, det, det, det är så. Ja, vi är 100% accurate. Ja, vi kan inte ha fel där. Och det är såhär, om du gör det här, som lyssnar på det här. Alltså helt ärligt, det är... Man är jävligt alltså, ändå... Alltså ändå cred. Att man, alltså, jag hade ju aldrig någonsin i mitt liv pallat cykla till jobbet i sina overall. Och käka såna matlådor varje dag och sitta där vid min kontorsplats. Jag förstår inte hur man har den mentaliteten. Förstår du vad jag menar? Nej, men, nej. Alltså, var, varför inte bara ta bussen och du käka och nice? Eller, jag, jag vet inte. Vad är det för inställning? <laughs> alltså hur, hur får man den? Hur, få, hur alltså, blir man sån hur, exakt, hur, hur blir man en sån? Hur blir man en sån? Ja exakt, vad, vad var det som gick snett? Vi snackar inte om att du bara, jag cyklar till skolan, jag cyklar till jobbet. Utan vi, det, det, det är ett paket ja, av ja, allting. Ja, det är ett paket nej, ja, av det är hela liksom... Ja. ja. För det, alltså, det, man skulle kunna tro att de, att de körde någon så här, alltså, någon Alltså, cykelrunda, tävling. Ja, exakt. Ja, ja, Och du snackar vi ja. att det är en regnig måndag morgon. Fintorp. Mm. Klockan är 07.45. Ah, du, jag skulle nog kunna knuffa en timme tidigare. Ah, okay. Typ 06.45. Ja. Ja, det här är tidiga jävlar. De ja. går och lägger sig sjukt tidigt och så ja. lyssnar på någon sån här filosofisk mm. ljudbok mm. på kvällarna. Ja, Alltså mm. det hade varit intressant att följa med en sån här person en hel dag och bara... Ja. Jag, jag, har, någon annan, jag har en liten spaning. Ja. Lite på temat trafik och, och sådär. De här skyltarna som vissa har på sina bilar. Såhär, hund i bil. Ja. Vad tycker du om det? Eller vad tänker du om det? Ser du hund i bil på bilen framför och bara “nu måste jag öka avståndet lite här”? Nu, alltså. Nej, nej, nej. Och Vad ska jag göra med din, den informationen? Det roliga är det, när jag ser en sån här grej, då ska jag bara “nu ska jag se om jag ser en hund. Och det oftast så är ingen hund där för det första. Ja, absolut. Det är, ja, jag är helt rätt Men med, ja. Nej, ja, och, exakt. Och vi, vi har ingen skyldighet att vi ska backa avståndet lite eller köra lite extra försiktigt. Men vadå? Din hund Så här, är. Även om det en hund, barn eller fan Människa, ingen, ja, va, exakt. Ja. Jag vill väl inte köra in i den bilen? Nej exakt. Så vad ska, hur ska jag förhålla mig till din skylt där det står hund i bil? Vad vill du att kan... jag ska göra med informationen? Ja. ja, det är en jävligt bra fråga. Kan du ha någonting med att när bilarna står typ parkerade på en parkeringsplats kanske och ibland har vissa kvar sina hundar i bilen och att de kanske ska börja skälla? Nej, jag vet inte vad jag snackar om. Ah, Nej, det, jag, jag, såhär, jag har inte tänkt på det sättet, men... Det måste ju ändå men, finnas någon förklaring till det. Kanske, och jag menar, samma sak med, med barn i bil. Även om alltså, ett barnliv är väl mer värt än ett hundliv, kan väl de flesta komma överens om. Mm. Men även med den så är det såhär, jaha. Man skriver ja, inte barn i bil. Du, en, du Har inte sett barn i bil? Finns det en sån? Jag skämtar du eller? Va? Ja, vad fan, det står barn Gör i bil. Det? Ja. What? Det, kanske jag kan... det finns barn i bilskyltar. Nej, Och det är också det är det. samma sak. Så här, jag vill väl inte krocka i dig oavsett om ditt barn eller inte. Nej, det nej. Eh. nej jättesant. Ja. Ja, det där är... Och sen, jag, har en jag har en till skylt. Ja, nu har en till skylt. här tänk dig att du är inbrottstjuv. Mm. Du är helt redo. Alltså, du, har, så här, du har hittat ditt byte, allting. Så här. Du, du, du ska köra, du ska ta en miljon. Mm. Finns i en lägenhet. Kommer fram till lägenhetsbyggnaden eller det kan vara ett eh, villaområde. Ser skylten. Grannsamverkan. Ah, okej. Okay. Är det någon som har vänt om då? Nej, det tror du jag Du vet vilken skylt jag menar? Ja, ja, ja. Ja. Kan du förklara syftet med den skylten? Vem har någonsin sett den och vänt om? Eller blivit rädd? Och i vilket grannskap har man inte typ ringt polisen om man ser att grannen har inbrott? Och den skylten sitter ju förmodligen uppsatt i de flesta, både som lyssnar och i ditt område. Men är det typ att det måste... Har du gått med på att Nej, ja. på någonting? Ja, men det kanske är bara att det här måste finnas här, typ. Eller? Va då måste finnas här? Nej, men jag, jag vet inte. Alltså, vet du, finns den här överallt, eller finns den bara på vissa ställen? Nej, men jag vågar väl ändå säga majoriteten av eh, liksom, grann... Ja. grannskap. Det var på min gamla villa och mm. i min lägenhetsbyggnad mm. nu. Ja. Och jag undrar liksom... Jag, jag, jag vet inte. Alltså. Vart... Ett, vad ska en inbrottstjuv göra med den informationen? Den, den skrämmer ingen. Nej, nej, exakt. Den skrämmer ingen. Och två, jag som boende har ju liksom inte skrivit på någonting. Nej. Att här, jag ska göra nej, men, det här. Jag tänker väl att det där är väl någonting som någon i styrelsen har tyckt det var en bra idé. Ja, men varför tycker alla styrelser det? Ja, jag, vet såhär, inte. jag menar, den gör ju inget negativt, men den gör ju ingenting positivt heller. Nej, nej. För att i, i vilket grannskap ser man ett inbrott och inte gör någonting? Och det är inte så att man bara, Ah just det. Vi har en Skylt uppe. Nu måste ju ringa polisen. Fan. <laughs> eller hur? Alltså det är så här, eller? Nej, nej. Nej. Ja, jag, jag, tyvärr. Jag har inget bra svar Joppe. Jag är jättenesen. Vi kan chat-GPT i Youtube-kommentarsfältet. Om det är någon som vet... Och om det finns ett syfte med skylten som inte jag förstår. För ja. att jag förstår inte syftet. Det är så jävla mycket frågor till alla ja, det är, hela tiden. Det är, och det är mycket frågor och lite svar. Ja, exakt. Det, och det är mycket liksom... Vi höftar ju mycket. Vi startar ju den här podden som en <laughs> är exakt. Ja, Vi vill ha svar på en massa flummiga grejer. Det är det allt handlar om. Ja, exakt. Ja, ah, shit alltså. Du, vi släpper det lite. Jag fick mm. ett DM igår. Jag mm. tänkte ge eh, en liten shout här. Då. Eh, det är en kille som heter Vincent. Och då har han då... Vi kan smälla upp en bild på, på skärmen här. Då. Eh, som du ser så är det ett vitt A4-papper. Så har han skrivit en jäkla massa grejer. Nej, låt mig okay. skriva lite här. Ah. Då har han skrivit... Ta med det här i podden. Han har skrivit allt möjligt du kan tänka dig. Han har skrivit eh, Weber. Han har skrivit... Eh, Tusen svampar, Alexander Flink, Alpstig. Uh, Smäll på kaggen, Dubbel bicep, Arnold, uh, Nu ska vi se här, Nocco. Uh, uh, alltså, han har bara skrivit alltså, massa grejer som är liksom, relaterbart Samt till... Samtidigt vet vad relaterade Ja, uh, exakt. Audi A7, A4, oh och Burjajakt och Eh, bänktävling. Cardio 06.30. Cardio 06.30? cardio 0630, <skratt> <skratt> Ja, off <-camp> podcast. Eh, <laughs> <Wettergård -smejeri, skratt> eh, han har skrivit, eh, alltså, ja, ah, king, kingen och konung och alltså, alltså ah, allt, du kan, eh, allt du kan tänka dig. Och det har han skrivit. han skrivit för hand på ett papper? Och ja, bild. För hand på, ah, daska kött. Eh, alltså Joppe goes vegan. Eh, <laughs> det, alltså, han har skrivit eh, allt du kan tänka dig. Och allt det här är liksom. Det här är lite som Adrians tavla, uh -huh. fast han har skrivit det istället. På uh -huh. min, uh -huh. min, ja, min, ja, exakt. Det är exakt samma koncept. Ja, exakt. Och Jag tyckte den var lite rolig, så jag ger en shoutout till Vincent. Det, han får absolut en shoutout. Ja. Det, det är ju, vi, vi snackade ju i avsnitt nummer två. I Thailand så pratade vi lite begrepp och uttryck. Ja. Och... Uh, Här hade vi en hel del. Där hade vi en del. del. Och Både du, men också ja, vårat gäng, är ju en, det är ju en citatfabrik. Ja, ja, det, vi pumpar ju ut uttryck. Ja. Och, uh, vissa varar i månader, och vissa varar i år, vissa varar fredigt och några kanske dör ut efter en vecka. Ja. Men det finns ju tusentals. Ja, ja. Och Den där snubben har ju han har hittat en del. Han har, men, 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 exakt, det här är en OG. Och det här, det här, man märker att det här är någon som eh, kollar varje klipp och lyssnar varje podd och sådär. Ja, ja, eh, och eh, man andra ord en supporter. Så jag vill bara säga tack Vincent. Jag ser det, jag hör det, Jag svarade dig också där. Men förra veckan gjorde ju Fred en tävling här i podden. Ja. Han tog över showen lite och mm. tio <laughs> par skor till alla som klipper TikToks eller shorts från att äh, podden helt enkelt. Alltså det är ju sprängts. <laughs> alltså, typ. Den här appen. <laughs> ja. alltså, det, det, det är så sjukt mycket klipps. Ja, alltså, jag har aldrig, jag har ju aldrig någonsin fått uppleva att mitt ansikte florerar sådär vilt. Nej. Och folk som tar, fan de går långt tillbaka. De klipper ju dels från podden, men de klipper ju ihop podden med gamla YouTube-klipps ja, ja, på ja. Ja, oss båda. Men Ja, du vet. Jag tänker ju bara på all tid folk har lagt ner. Ja, det är helt alltså det är... Jag såg något klipp på dig. Det var någon som hade tagit, alltså vad säga, tio olika videos från min kanal. Uh -huh. <laughs> Då har de gått och alltså, bara att scrolla och hitta alla de videor där du är med och där vi gör vissa grejer. Uh -huh. Spola in till den sekunden eller den minuten där det händer. Uh -huh. Filma in det, spara ner allt det där på tio olika videos. Texta allting, lägga på musik på det där. Lägg upp det på TikTok och ja. hålla på tagga. Alltså helt sjukt. Ja. Jag, bara säger, jag, jag tror fan jag har kollat nästan typ alla klipp. Ja. Alltså, eller det kan vara svårt. För det, alltså första tre, fyra dagarna, mm. när jag gick in och tryckte på vad folk jag tagga med. Mm. Det kom nya klipp i snitt var tredje minut. Ja. Helt Nej, det är det helt, och jag är ju lite ny på TikTok-plattformen, men jag har ju klickat på den här “Inte visa”. Det finns en sån knapp. Ja. Så ser man TikTok som man tydligen inte har sett tidigare. Ja. Och där har det ju, jag kollade kanske igår eller om det var i morse, och då var det ju inte många kvar. Så att jag har ju bränt igenom. Många. Många. Ja, det är helt sjukt och, eh, alltså. Och, I see you. I see you. I see you. Jag tror, Fred har valt, han har valt fem vinnare nu. Så det är fem Så. kvar. Fem kvar. Så fortsätt klippa grejer. Ja, Ni det, kan, det är skitkul faktiskt. Ja, det är skitkul och eh, ni kan vinna lite prylar. Och det är så här, jag tycker nästan det är roligare när de klipper in lite, lite så här, något snack från podden och sen att det går över till lite vanliga videos från min kanal typ. Ja, exakt. Det, det, jag tror att jag sa det tidigare, men det bästa eller det roligaste jag tycker är när de skapar content som inte fanns i podden. Alltså mm. det, man kan klippa ut från podden ett roligt segment och det är mm. kul, men ibland finns det ju mer information att hämta, bakgrundsinfo eller man kan lägga till det till lager på en sån där Short clip. Mm. genom att typ gå in på din kanal och ta grejer som många gör. Eller vad fan det nu kan vara. Ja, nej, hundra procent alltså. Nej. Så fortsätt med det om du vill. Vi uppskattar det som fan. Mm. Och sen så är det ju också fem personer till som kan vinna lite dojs. Så det är, bara, det är bara att fortsätta klippa och mm. göra king shit. Vi vill påminna om att det här avsnittet är i samarbete med Hyre. Och eh, har du inte testat Hyre och du bor i Stockholm eller runt omkring Stockholm och Behöver en hyrbil, eller du ska flytta eller någonting sånt där, så ladda ner appen Hyre. Använd vår kod Offcam, för vad händer då Joppe? Du får 300 kronor rabatt. Den gäller fram till första maj. Mm. De här 300 kronorna inkluderar alltså alla avgifter du kan tänka dig. Så bensin, parkering, tull och så vidare. Vad är den billigaste bilen? Vad kostar den i timmen? Den billigaste bilen är en Volkswagen T-Cross. Den kostar 69 kronor i timmen. Okay. Så 300 kronor eftersom att deras tjänst är otroligt bra pris. Vågar man säga att det här kan vara typ det billigaste på Hylbilsmarknaden? Jag vågar inte säga för mycket, men det är absolut bland de billigaste. Ja. Och jämför man med typ elskotrarna, ja. det är billigare än dem. Ja, det är så. Per timme liksom. Ja, jäklar. just det, det. blir det ju faktiskt. Ja, ja så har du inte laddat ner appen så tycker jag du borde göra det. Och glöm inte att använda vår kod ännu en gång. Nu fortsätter avsnittet. Du min vän, mm. det har varit jävligt kul att snacka med dig ännu en gång. Ja, samma och jag måste bara säga det till alla som kollar och lyssnar att vi har två jävligt bra gäster inplanerade. Exakt. Som kommer strax. Och uh, ena gästen kommer faktiskt att sändas redan nästa avsnitt. Mm, mm. Och Det är ett avsnitt som jag ser sjukt mycket fram emot. Och Jag, jag tänker det att vi, vi har sett och vi har hört det de skrivit i kommentarerna om gäster, vilka som borde vara med och, och sådär. Så fortsätt kommentera ja, men personer som ni tycker vi borde ta med här. Mm, 100%. Så, så kollar vi liksom utöver det och sådär. Eh, så, nej, det, det kommer bli banger och sånt där framöver. Mm. Det kommer bli riktigt jäkla nice. Det kommer bli skitkul. Och med det sagt så tackar väl vi för oss. Mm, och vi. vi tackar även er som har lyssnat och tittat. Exakt. Ha det så bra, så hörs vi och ses Peace nästa out. Vecka.